Uppgift nummer 6, beräkna triangelns sidor. Så har vi ena kateten, här har vi 8,0 upphöjtel 2 adderar Andra kateten i kvadrat, alltså x upphöjtel 2 är lika med. Hypotenusan x är med 2 och sen i parentes upphöjtel 2. 8 är 64 adderar med x upphöjtel 2 och sen den här Högerled är kvadrerings. Så ni kan göra på det här sättet: x är 2 multiplicerar med x är 2. Så att den är lika med x upphöjt till 2. Och sen vi har därmed 2x. Och sen har vi 2x. Och sen har vi 4. Eller ni kan göra kvadreringsregler som ser så här, x upphöjt till 2 är x upphöjt till 2. Adderar med 2 gånger 2x så har vi 4x. Adderar med 2 upphöjt till 2 är 4. Så ni ser här under här också att ni fick, vi fick likadant. Sen vi skulle eh, förenkla så får vi negativt. Om vi separerar båda led, x upphöjt till 2 till båda led och då. Så har vi den här är 0, den där är 0. Så har vi 4x, och där har vi 4, eller 64. Om vi sätter det här båda led med 4 också, så har vi 4. Så har vi den här är 0, så har vi 60, eller lika med 4x. Och där har vi båda led med 4, med 4, så har vi x, är lika med, hoppas jag att det är 15. 15 gånger 4 är 60. Så har vi, om jag kan ta med, ta den här är 15 meter och den här är 17 meter.